Pedersöre är en levande landsbygd som består av 19 byar. Kommunen är tvåspråkig, cirka 90% av invånarna har svenska och 10% finska som modersmål. Pedersöre elävää maaseutua. 19 kylää takaa perinteitä vaalivaa seutua. Kunta on kaksikielinen, silti 90% puhuu ruotsia. Liikenteellisesti kunta sijaitsee hyvässä paikassa. Förbindelserna till kommunen är ypperliga. Såväl Riksväg 8 som järnvägen skär tvärs igenom kommunen. Dessutom finns både hamn och flygfält inom bekvämt avstånd. Nautor, tillverkare av världsberömda svanhavskryssare, är kommunens största arbetsgivare. Årligen framställs cirka 40 segelbåtar vid varvet i Kolby. Nautor, joka valmistaa maailmankuulut svanpurjeveneet, on kunnan suurin työnantaja. För den som är intresserad av historia har Pedersöre mycket att erbjuda. Redan 1305 finns namnet Pedersöre nämnt i skrifterna. Då var Pedersöre en stor socken som sträckte sig från Kemi i norr till Vörå i söder. Historiasta kiinnostuneille Pedersöre tarjoaa paljon. Vanhimmat kirjoitukset, joissa Pedersören nimi esiintyy, ovat vuodelta 1305. Pedersören suurpitäjä ulottui silloin Kemistä pohjoisessa Vöyriin etelässä. Sevärd också för den som vill ha naturupplevelser är Lostenen, med en höjd på 24 meter är den Finlands största flyttblock. Suomen suurin siirtolohkare, 24 metriä korkea ilveskivi, on näkemisen arvoinen luonnosta kiinnostuneille. Pedersöre, en levande landsbygd. Pedersöre, elävää maaseutua. Välkommen till Pedersöre. Tervetuloa!